Audition var det bästa som har hänt mig i mitt liv. Det var det roligaste jag har varit med om. Det var läskigt, för jag visste inte vad alla tyckte. Det är klart du ska välja det! När Bianca tryckte på knappen, jag hade inga ord, för jag tittade så här på mina föräldrar, för jag visste inte vad jag skulle göra eller vad som hade hänt. When the sharpest words wanna cut me down. Det här blev väldigt stort efter Eva fick Golden Buzzer. Och oh my god, det bara stormade in massor meddelanden från alla möjliga håll. Jag har fått många följare överallt. Jag har fått jättesnälla kommentarer. Det är många som tar bilder med mig. Det känns jätteroligt för att det är coolt. Nu har vi en stor kväll framför oss. Kväll tror jag att det kommer gå jättebra. Jag är jättepeppad. Är du och pappa nervösa? Jag är jättenervös. Det är tur att vi är bara två läkare, att vi kan återuppliva varandra. Men du, chansar inte, för att jag gör ortoped. Jag kan inte återuppliva folk. Det ska bli så roligt att få sjunga för er ikväll. Mwah! Första gången jag såg denna lilla tjejen så fick jag gåshud på hela kroppen och fjärilar i hela min mage. Och jag har längtat som en galning ända sedan dess för att få se henne på denna scen igen. Så låt mig få presentera min Golden Buzzer, Eva! Tell me something, boy. I'm too tired, try to feel that void. Eva Jumatate! Wow! Ja, vi får väl... Bianca, vad säger man? Nej, men alltså, Eva, du känns ju nästan som min nu. För att jag gav dig min Golden Buzzer. Och jag är så lycklig än idag att det var just min... Att det var just dig jag gav den till. För du är så bra. Alltså, du som den vackraste blomman som bara växer och blir vackrare och vackrare för varje år. Jag älskar dig. Åh, du är så bra. Alltså. Mm. Alltså, du är 11 år gammal och sjunger på det här viset. Vilken planet är du från? Det är ju... Rumänien heter det. Nej, men jag tycker det ska bli kul om sådär 10-20 år att man kan säga det. Nej, men jag var med våren 2019 när Eva Jumatate fick sitt stora internationella genombrott. Ja, det är wow. Faktiskt...
It's saga som en sen. I don't know how to say that, but it's like a fairy tale come true när jag ser dig sjunga. Och jag ser dig lite skratta, lite i mitten om låt, like, I so have this. Det var så fantastiskt. Congratulations. Jag måste erkänna, jag var livrädd när jag såg ditt låtval. Det här är en jättesvår låt att sjunga. Det kräver en stor modern hårdrocksröst för att klara av den. Och så tänkte jag, oh shit, och sitter de och sjunger. Och så sitter de på den där lilla grejen där och hoppar lite fram och tillbaka. Och sen kommer det frängen och så här, ja, hon sätter den. Alltså folk ska veta hur svårsjunget det är. Och du sätter det bara. Det ska inte gå. Ja, det är folk kommer koka den i Eva, vad vill du säga? Tack så jättemycket. Ja. Och så blir den här lilla människan igen, det är helt otroligt. Eva Jumatate! Tack så mycket, Eva! Tycker du att det där förtjänar att vinna hela Talang? Då ska du rösta på Eva genom att ringa numret du ser i rutan eller smsa Eva till 72 400. Snyggt! Det här kändes rätt bra, va? Ja. Gjorde du det? Ja. Alla stod. Ja. Juryn älskar dig. Och du är glad. Ja, jätteglad. Ja. Alltså, hur långt kan det här ta dig, tror du? Jag vet inte. Väldigt långt kanske. Medien. Vill du vinna Talang? Ja, jättegärna. Kan du inte säga det till tittarna då? Hoppas ni verkligen gillar mitt nummer och jag hoppas verkligen att ni röstar. Tack så jättemycket. Rösta på henne. Snyggt. Ja, tack själv. Eva får vi lov att säga. Nu har det blivit dags för kvällens sjätte deltagare i semifinalen. Så imponerade han stort både på juryn och på er tittare där hemma.